Hej och välkomna till den här intervjun för posten som husförman här i Nya huset. Vi kan ta och börja med en standardfråga här på Helsingkrona. Om jag skulle söka på ett namn i belastningsregistret, skulle jag då hitta något anmärkningsvärt? Bra fråga. Okej. Vi tar nästa fråga. Någonting annat vi prioriterar här på Helsingkrona är att passa tider. Men det antar jag att ni inte har något problem med. Till exempel tidiga morgnar. Nej du, morgnar är inga problem. Fast jag vet att du har problem med det där. Lite problem har du. Ja, lite problem kanske. Just idag är jag stark. Just idag mår jag bra. Jag har väntat så länge på just den här dagen. Och det är skönt att den är... Ja, var var jag någonstans? Är du snäll och lägger ner mobilen va? Förlåt mig, men... Jag har hittat ett så himla svårt mobilspel. Det går ut på att man ser bilder på tjejer och så ska man dra till höger så fort man kan tills man ser en grön symbol. Och det är så himla svårt. Okej. Vi går vidare. Som ni kanske vet så är många av de som flyttar in i nya huset helt nya i Lund. Och... Jag undrar ifall ni har någon bra idé på hur man skulle kunna välkomna dem på bästa sätt. Absolut. Det löser vi. Med grillkväll! Hej och välkomna allesammans! Gud vad roligt att så många kunde komma. Ja, då kör vi. Nej, lös det här. Jag fixar kolbröd. Jaha, okej. Det drar. Jag måste ta det här. Du löser det va? Det är skitenkelt. Tack. Hallå ja, hej. Ja men vad roligt att du ringer. Ja, det var länge sedan. Absolut. Jo tack, det är fint. Det är det, ja. Jag är på grillkväll med några kompisar. Jo då, det går så bra så. Absolut. Du, hur är det med barnen? Du har inga barn. Nej, just det. Nej, förlåt. Fel av mig. Ja. Men du ska ha tack för att du ringde. Det ska du. Ja, hälsa Sven så gott. Jag gör det. Ja, jättebra. Tack ska du ha. Hej med dig. Hej. Ah, ja, okej. Vi har bara två frågor kvar. Så vi gör färdigt detta snabbt. Ett stort ansvar är ju att se till så att alla i huset trivs och vi vill ju inte ha hit grannfejden, så hur ser ni på konflikthantering? Tja, det behöver du inte oroa dig för. Du kan lita på oss. Vi har fått in otaliga klagomål på att du spelar alldeles för hög musik. Så vi undrar om du kunde tänka dig att sänka lite grann? Jo, det är klart. Om det ska vara nödvändigt så kan jag väl det. Tack så mycket. Tack, hej då. Nej, sista frågan då. Om ni skulle ha möjlighet att inviga det nya huset, hur skulle ni då gå tillväga? Då hade du en jättebra idé. Ja, det har jag faktiskt. Okej allihop, nu har vi tänkt inviga det här huset. 3, 2, 1. Nej, det här håller inte alltså. Fast... Jag har kanske någonting som skulle funka för er ändå. Men det är jättehemligt. Ni som läser detta brev har härmed blivit utvalda att sköta det otrovärda uppdraget som toastmasters under den 39:e upplagan av Helsingkronas årliga bar Snösjöorden.
Balen kommer att hållas i AF-borgen den 3 oktober klockan 10 över 8. Se till att komma i tid. 3 oktober? Alltså, det är ju idag. 10 över 8? Det är ju om 10 minuter. Oroa er inte, mina vänner. Det här är inte bara en utomordentlig utsikt, utan även en portal. Ja, men vad ska vi ha på oss? Jag menar, så här kan vi inte komma till. Det tar portalen hand om. Iväg nu. Snyggt. Snyggt. Showtime. Spela Shoreline!